Du har ju hört sagan om tant Brun, tant Grön och tant Gredelin. Då minns du säkert att de hade en katt som hette Esmeralda. Som kom till dem på samma gång som Petter och Lotta och blev så god vän med lilla Prick. När nu Esmeralda hade varit hos tanterna ganska länge fick hon rätt som det var tre de allra sötaste små ungar. En var vit med svart svanstipp, en var svart med vit tipp och en var vit och grårandig. Den vita fick heta Murr, den svarta Kurr och den lilla grå fick heta Misse. Det var förstås Peter och Lotta som hittade på namnen. De var allesammans så förtjusta i de små kattungarna, både barnen och tanterna och Prick. Men tant Grön sa att hon hade haft ett sådant besvär att uppfostra Esmeralda till att låta bli småfåglarna i trädgården. Så hon ville inte på villkor att de skulle behålla mer än en av de små kattungarna hemma. Och då valde Petter och Lotta att behålla lilla Murr. Hon var ju alldeles vit så hon hade svårare att hålla sig ren än de andra. Därför behövde hon så bra en mamma som slickade henne, tyckte de. Men Kurr och Misse skulle Petter och Lotta få ge bort, sa tanterna. Och Petter och Lotta gick till farbror Blå för att han skulle få välja. Men farbror Blå ville inte på villkor ha någon katt. Då gick de ut med kattungarna i köket till Beata. Och hon blev så förtjust i lilla Missa att hon nödvändigt ville behålla henne. Men vem de skulle ge Kurr åt visste barnen ännu inte. Dagen efter sedan de givit bort Misse hade barnen lektion för farbror Blå i hur man ska göra för att bli snäll. Och farbror Blå berättade för dem att man ibland kan göra stygga människor snälla bara genom att försöka vara riktigt, riktigt snäll mot dem. Och det funderade Petter och Lotta mycket på. Men de kände ingen annan stygg människa än den där positivhalan som hade stulit lilla Prick en gång. Och han hade ju gått sin väg för länge sedan, så honom kunde de inte komma åt att vara snälla emot. Men så kom de att tänka på att tvätt-Kristin, som de hade bott hos innan de kom till tanterna, hade varit ganska stygg mot dem ibland.
Och då hittade Lotta på att de skulle ge lilla Kurr till tvätt-Kristin. Så blev Kristin kanske alldeles förfärligt snäll. Och det tyckte Petter var ett bra förslag, men han sa till Lotta att de inte skulle tala om det för någon. För farbror Blå hade sagt under den där lektionen att man inte får gå omkring och skryta när man gör något snällt, utan man ska göra det i tysthet. Och de pratade om det där hela kvällen medan de lekte med Murr och Kurr. Nästa morgon tidigt kom farbror Blå och hämtade tanterna i en fin vagn och bjöd dem att åka till marknaden som var 2 mil därifrån. Men Petter och Lotta fick inte följa med, för de var för små, hade farbror Blå sagt. Och lilla Prick fick inte heller följa med, utan stängdes in i tant Bruns rum. Och tanterna fick så bråttom att göra sig i ordning, och de gav barnen en hel påse med bullar och kakor att leka kalas med. Och de kunde ju få vara inne hos Beata om de kände sig ensamma, sa farbror Blå. Och så skulle de vara riktigt, riktigt snälla, sa han. Och det sa tanterna också många gånger innan de viftade farväl till Petter och Lotta. Petter och Lotta hade ju just pratat med varandra förut om hur man ska göra för att bli riktigt snäll, och när nu tanterna också bad dem så mycket att vara snälla, så bestämde de sig genast för att gå till tvätt-Kristin med lilla Kurr. Och påsen med bullar och kakor tog de med sig, för han visste att tvätt-Kristin tyckte så mycket om sådant. Men lilla Prick, som gnällde så ynkligt där inne i tant Bruns rum, han blev alldeles vild när han såg genom fönstret att Petter och Lotta gick sin väg utan honom. Och han gick och skällde och tjöt som en tosing, och det fick han hålla på med en bra stund. Tills Beata kom för att hämta lite kanel som hon fått lov till i tant Bruns kryddskåp. Då störtade lilla Prick som en pil på dörren och ut på gatan och la iväg åt samma håll som Petter och Lotta. Fast de hade ju så stort försprång att de redan var framme hos tvätt-Kristin när Prick slapp lös. När Petter och Lotta kom fram till tvätt-Kristin bultade hjärtat så hårt på dem att de måste stå en lång stund innan de vågade gå in. Men så fick de se att Kristin låg nere vid bäcken och klappade kläder. Och då smög de sig genom grinden och ställde kakpåsen och korgen med Kurr på förstebron.
Och sen gömde de sig i syrenbuskarna för att se hur Kristin bar sig åt när hon fick se Kurr. För de ville förstås inte lämna Kurr och Tvätt-Kristin förrän de var säkra på att hon tyckte om honom och skulle bli riktigt snäll mot honom. Och efter en stund kom Kristin med en bunke rena kläder som hon skulle hänga. Men så fick hon höra ett jamande från korgen på Förstebron och gick dit. Och Peter och Lotta såg hur hon tog upp lilla Kurr och smekte honom och sa med en så len röst som de aldrig hade hört förr: en sån liten laling. Då blev Peter och Lotta så glada och tänkte försiktigt smyga sig därifrån, för nu visste de att Tvätt-Kristin skulle bli snäll mot lilla Kurr. Men just i detsamma kom Prick rusande rakt in till dem i busken och väsnades och skällde alldeles förfärligt. Och när Tvätt-Kristin såg att Peter och Lotta satt gömda i hennes buske blev hon så ond och frågade vad det nu var för rackartyg de tänkte ställa till. Och Peter och Lotta, stackare, de blev så förskräckta att de inte alls visste vad de skulle svara. Men Prick började skälla på Kristin och slet i hennes kjol så hon måste rusa upp på bänken. Och Peter hade all möda att lugna lilla Prick och måste till och med smälla honom på nosen för att få honom tyst. Och när Prick blivit tyst berättade Lotta för Kristin att de bara hade kommit för att ge henne kakpåsen och lilla Kurr i present. Och då sa Tvätt-Kristin att det var riktigt snällt av barnen att de inte glömt bort henne. Och om de bara väntade medan hon hängde upp tvätten så skulle hon grädda våfflor och bjuda dem på. Och då sa Peter och Lotta att de kunde hänga upp tvätten medan Kristin gräddade våfflorna. Och så hällde hon upp grädde på ett fat och lät Kurr dricka. Och Kristin gräddade så mycket våfflor åt dem och var så snäll att Peter och Lotta riktigt kunde förstå hur rätt farbror Blå hade haft i den där vara snäll-lektionen.
Och sen sa Petter och Lotta adjö till Tvätt-Kristin och lilla Kurr. Och Kurr var inte alls ledsen att skiljas från Petter och Lotta. Han kröp ihop och spann så belåten på Kristins arm. Och Peter och Lotta var så glada när de gick ut genom Tvätt-Kristins grind. Just då körde en bonde förbi med ett lass rågsäckar som han skulle till kvarnen med. Och när han fick se barnen frågade han om de ville åka med till avtagsvägen. Och det ville förstås Peter och Lotta rysligt gärna eftersom det var varmt och lång väg att gå och de var så mätta. Och så satte de sig upp bland rågsäckarna och Prick krullade ihop sig och somnade nästan genast. Och barnen satt och såg på hur Prick sov och lyssnade till hjulen som gnisslade så långsamt mot sanden. Och rätt som det var sov de också. Och bonden satt där i sina funderingar och glömde alldeles bort barnen där baktill på lasset. Inte förrän vagnen stannade vid kvarnen vaknade Petter och Lotta och blev så förskräckta när de såg hur långt bort de hade åkt. Men bonden sa att nu var det allt bäst att de blev där tills han hade fått mala säden så skulle de få friskjuts hem. Och så gick bonden och mjölnaren in i kvarnen med säckarna. Petter och Lotta stod och tittade på mjölnarns barn
och Prick tittade på mjölnarns lilla valp och ingen vågade säga något. Men rätt som det var sa valpen vaff och la huvudet på sned och såg så rolig ut att barnen måste skratta. Och med detsamma var valpen och Prick de bästa vänner i världen och rullade runt med varandra och låtsades loss. Och då blev barnen också så goda vänner och lekte tillsammans och hade väldigt roligt. Men så kom Peter och Lotta att tänka på att Beata nog blev orolig över att de var så länge borta. Och där fick de för att fråga bonden om det inte skulle åka hem snart. Men han satt och rökte pipa och drack kaffe och pratade med mjölnan. Så de hade inte börjat mala ännu. Då tyckte Peter och Lotta att det var bäst att de gick hem. Och mjölnans hustru sa att det blev ginare om de tog skogsvägen. De skulle bara komma ihåg att ta av åt höger istället för åt vänster när vägen klöv sig där in i skogen, sa hon. Och så traskade Peter och Lotta iväg, men lilla Prick fick de inte med sig hur de än ropade. För han och mjölnarns valp stod i hasselsnåret nedanför kvarnen och vaktade en igelkott som hela tiden fräste och stack ut sina taggar. Och det tyckte Prick var så spännande att han varken hörde eller såg något annat. Men det visste inte Peter och Lotta. De tänkte att Prick kanske givit sig av i förväg som han brukade göra ibland. Han hittade ju så bra överallt. När nu Peter och Lotta kom till det ställe i skogen där vägen klöv sig, så måste de stanna och fundera. De hade ju hört båda två att de skulle ta vägen till höger. Men de var inte riktigt säkra på vilket som var höger. Just som de stod där och inte visste vilken väg de skulle ta, kom en sotare vandrande på den ena vägen. Då kröp Lotta bakom Petter. Men Petter visste mycket väl att sotare inte alls är farliga. Så han frågade honom istället vilket som var höger och vänster. Och sotaren skrattade så de vita tänderna lyste. Det här är vänster och det här är höger, sa sotaren. Är det sådana småbarn att ni inte vet det? Ser du att jag hade rätt, sa Lotta när sotaren gick. Och så vek Petter och Lotta av på alldeles orätt väg. Därför att ingen av dem tänkte på att sotaren stod vänd rakt emot dem. Så att det som var höger för honom blev vänster för dem. Där ser man hur dumt det är att inte lära sig höger och vänster ordentligt.
Det var en vacker skogsväg Petter och Lotta gick på. Den smalnade mer och mer tills den blev som en stig. Till sist kom de till en bäck. Och som Petter och Lotta var mycket varma hittade de på att de skulle bada. Det var så fin sandbotten i bäcken och det kändes så skönt att plaska i den, tyckte barnen. Men rätt som de plaskade och stänkte vatten på varandra fick de höra tunga steg. Och när de tittade fram mellan buskarna såg de en gumma med ett svart huckle på huvudet och en säck på ryggen. Då gömde de sig djupt inne i albuskarna, för de tänkte att det kunde kanske vara en häxa. Men gumman stannade när hon fick se barnens kläder som låg på mossan bredvid bäcken. Är det någon där? Ropade hon, men Petter och Lotta vågade inte svara. Då tog gumman kläderna och stoppade i sin säck. För hon var just ute för att köpa upp gamla kläder och hon tyckte det var synd att de här kläderna skulle ligga i skogen och bli förstörda. Och när gumman gått kröp Petter och Lotta fram ur busken. Men då hade de inga kläder att ta på sig. Och det kom ett moln för solen. Så det var inte alls så varmt längre utan riktigt kyligt. Där stod de nu alldeles nakna mitt i villande skogen och visste inte vad de skulle ta sig till. De var så ledsna så de började gråta. Men då kom en gammal vedhuggare vandrande. Och han tröstade dem och sa att de kunde få följa honom hem till hans stuga, så hade kanske hans gumma några gamla kläder att sätta på dem. Och då följde de vedhuggaren hem. Vedhuggarens gumma var så snäll mot barnen och hon plockade genast fram kläder ur sin kista och satte på Petter och Lotta. Men kläderna passade förstås inte, så hon måste fästa upp dem med nålar här och var för att de inte skulle släpa i marken. Och när vedhuggaren och hans gumma hörde var Petter och Lotta bodde skakade de på huvudet och sa att det var mer än 2 mil dit. Så galet hade Petter och Lotta gått. Då blev Petter och Lotta rysligt ledsna
Men gubben sa att de kunde få följa honom till marknaden, för han skulle gå dit med en kalv, fast det var långt lidet på dagen. På marknaden fanns det säkert någon som de kunde få åka hem med till kvällsdags, sa gubben. Och gumman knöt på Lotta en chalett och satte en hatt på Petter. Och Petter och Lotta tyckte att det var bra, för nu kanske inte farbror Blå skulle känna igen dem om han fick se dem på marknaden. Farbror Blå hade ju sagt att de var alldeles för små att resa till marknaden. Därför skulle han kanske bli mycket ledsen på dem om han fick se dem där, tänkte Petter och Lotta. Därför var de nästan glada över att de hade gubbens och gummans kläder istället för sina egna. Och så tog de farväl av snälla gumman och så följde de med gubben och kalven till marknaden. När Peter och Lotta kom fram till marknaden fick de se en stor karusell som bara gick runt, runt medan musiken spelade. Och bredvid karusellen fanns ett stort cirkustält där det visades en massa märkvärdiga saker. Peter och Lotta stannade vid det tältet medan den snälla vedhuggaren gick bort för att sälja sin kalv. Han lovade dem att på samma gång ta reda på någon som Peter och Lotta kunde få åka hem med. Thank you.
Och Petter och Lotta stod då åt sina kringlor och tittade på karusellen och önskade att de skulle få åka på den. Men det kunde de ju inte få eftersom de inte hade någon slant att betala med. Och rätt som de stod där så fick de se att farbror Blå och tanterna åkte på karusellen. Och de skyndade sig att gömma sig på andra sidan tältet. Men där stod en lustig karl som kallades Pajas. Och när han fick se Peter och Lotta ropade han: "Ack se mina kära farfar och farmor, välkomna." Och så drog han in Peter och Lotta i tältet. Där inne fanns en massa människor som skrattade och klappade i händerna när pajasen kom in med dem och sa att det var hans farfar och farmor. Och Lotta var rysligt generad. Men Peter tyckte att det fanns så mycket roligt att titta på så han glömde bort att vara generad. Thank you.
Där fanns en man som slukade eld. Och den mannen slukade något annat också. Hela svärd. Och lite emellan kom pajasen fram och stupade kullerbytta och satte sig pladask. Och så ropade han, aj, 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 kom och hjälp mig, farfar och farmor. Och så skrattade alla människor. Då fanns där en flicka som dansade på lina. Och rätt som det var kom det in en tam björn som kunde kliva i takt till musiken. Thank you.
Och då hittade pajasen på att Petter och Lotta skulle rida på björnen. Och så lyfte han upp dem på björnens rygg fast Lotta stretade emot. Och björnen gick runt med dem och pajasen ropade: "Hoppla lilla farfar och farmo!" Och alla människor skrattade och klappade i händerna. Och Petter tyckte att det var skojigt i alla fall att få rida på en levande björn. Men Lotta var rysligt rädd och höll hårt fast i Petter. Och just som människorna klappade händerna allra mest kom farbror Blå och tanterna in. Och tant Gredelin kände genast igen dem och skrek till och svimmade. Och farbror Blå rusade fram och ryckte ner barnen från björnens rygg. Och det blev ett fasligt spektakel. Och Petter och Lotta blev så yra i huvudet av allt samman så de visste inte till sig. Och alla tanterna pratade på en gång. Tant Grön frågade hur de kunde understå sig att gå på marknaden utan lov. Och tant Brun sa att hon aldrig hade trott att Petter och Lotta ville vara så olydiga. Och tant Gredelin frågade varför i all världen de styrt ut sig på detta sätt. Men farbror Blå sa: "Den här gången måste då riset fram. Det är tydligt det." Petter och Lotta kunde inte berätta hur allting hängde ihop, för Lotta grät så hon kunde inte tala. Och Petter visste inte alls hur han skulle börja. Under tiden rullade vagnen allt närmare hem och det såg ganska mörkt ut för Petter och Lotta. Men rätt som det var kom lilla Prick rusande mot dem i ett dammål. Prick var alldeles utom sig av glädje över att se dem. Stackars lilla Prickan hade ju letat efter barnen i flera timmar utan att kunna finna dem. Och då stannade farbror Blå vagnen för att ta upp Prick. Tant Brun sa: "Hur i all världen har lilla Prick kunnat slippa ut ur mitt rum? Är det ni barn som har släppt ut honom?" "Nej, han kom inte ifatt oss förrän vi var hos Tvätt-Kristin", sa Petter. "Har ni varit hos Tvätt-Kristin?" frågade farbror Blå rysligt förvånad. "Vad gjorde ni där?" Då visste Petter äntligen hur han skulle berätta. Och rätt som det var berättade Lotta också. Och så fick då tanterna och farbror Blå höra hela den långa historien.
Och de var så intresserade och tyckte att det var så synd om barnen som stått där ensamma i skogen utan kläder på sig. Så att tant Brun grät nästan och tant Gredelin sa att det var som en riktig roman. Men farbror Blå sa ingenting, så Peter och Lotta var lite fundersamma om det där riset kanske skulle komma fram ändå när de kom hem. Och riset kom inte fram. Farbror Blå klappade dem bara på huvudet och sa att de varit snälla barn som hört så väl på vad han lärde dem under lektionerna. Men nästa gång de tänkte göra något sådär extra snällt så skulle de fråga honom till råds först, sa farbror Blå. Och så sa han att om de nästa morgon var alldeles säkra på höger och vänster så skulle de förfölja med honom på marknaden och åka karusell. Fast då måste de ha riktiga kläder på sig. Och som väl var hade Peter och Lotta andra kläder att ta på sig. Och höger och vänster var de alldeles tvärsäkra på. För de behövde bara tänka på att höger var tvärt emot det håll de gick åt sen de hade mött sotan i skogen. Thank you.
Och de var så lyckliga över att allting slutade bra. Det var lilla Pricks förtjänst, tyckte Peter och Lotta. För om inte han hade kommit och mött dem där på landsvägen så hade det inte blivit av för dem att berätta hur det hängde ihop med allt sammans. Och då hade dagen minsann inte slutat väl. Därför bad Peter och Lotta att få ta lilla Prick med på karusellen. Och det fick de. På vägen till marknaden lämnade de tillbaka kläderna till skogshuggaren och hans gumma. Och så bjöd farbror Blå skogshuggaren och hans gumma med till marknaden. Och farbror Blå bjöd dem på att åka karusell. Och de hade så roligt tillsammans.
Men Esmeralda och lilla Murr stannade hemma. För de trivdes allra bäst hemma i köket hos tant Brun. De hade inte alls lust att ge sig ut på några äventyr i vida världen.